Jag vill hälsa välkomna till vår dragning om Next Generation Workplace. Vi kommer från Sigmas digitala kommunikationsbyrå, Maverick. Jag heter Frida och jobbar som kreatör och lead designer. Mestadels inom intranät, externnät generellt, men också e-handel. Och på sistone också mycket inom Sigmas egna varumärkesplattform. Och med mig har jag... Håkan Larsson heter jag. Hej! Jag är byråchef på Maverick by Sigma och försöker leda den användarvänliga sidan av IT kan man säga. Och det är mycket där vi sysslar med och som jag hoppas kunna åskådliggöra lite idag. Vi på Sigma har en vision och det är att ni ska kunna förvänta er en bättre morgondag. Och vi tror på när teknik och människor lever i synergi. Ja, där finns möjligheterna till en bättre morgondag, en bättre värld. Next Generation Workplace. Hur kan våra arbetsmiljöer och arbetssätt förbättras med dagens teknik inom IoT? Och hur ser man till att lösningar blir framgångsrika? Det vill säga, hur får man alla ta till sig de nya tekniska möjligheterna? Det är det vi kommer att prata om här idag. Men först lite kring varför ska man ta en sån här satsning för att förbättra sitt kontor och arbetsplats och arbetssätt. Och det finns ju naturligtvis den ekonomiska aspekten där vi blir mer effektiva. Skapas även utrymme för innovation och expansion av företaget. Så det är en tydlig anledning. Men sen finns det också så många av oss som i våra privata liv anammar smart teknik. Och vi blir lite frustrerade när vi kommer till kontoret och känner att nej, jag är inte lika effektiv här. Och sen är det så att modernare teknik kommer också påverka vår hälsa. Och det är vår uppgift att det blir till det bättre. Jag kommer att inleda med en liten story. Sen kommer Håkan gå in på vad som händer med oss människor när våra arbetsplatser blir allt smartare. Sen kommer jag visa lite mer möjligheter kring framtidens arbetsplats. Och på slutet kommer vi att gå in på lite strategier kring det här. Hur man ska lägga upp arbetet när man vill påbörja en sån här förändring. Men först... Det som brusar. Först ska vi till Peter. Han har planerat in ett kundmöte som börjar snart. Kunderna anländer till kontoret och de trycker på touchskärmen för att uppvisa att de har kommit. Samtidigt vibrerar det i telefonen. Peter ser att kunderna står vid dörren. Han släpper in dem enkelt genom att swipa notisen till höger. Kunderna kommer in och tar hissen upp. Och samtidigt så tar Peter sin dator och beger sig bort till mötesrummet som han tidigare bokat. När Peter kliver in i rummet bekräftar han att mötet är igång bara genom att vara närvarande. Det vill säga att han checkas in automatiskt. Kunderna anländer till rummet och de kan börja. Peter använder projektorn för sin presentation och när den startat så dimmas automatiskt ljusinsläppet i rummet för att minska reflektioner på skärmen. Peter håller i mötet och det går bra. Kunderna är nöjda. Så i slutet kopplar han upp sin läsplatta mot det digitala interaktiva bordet och delar med sig av det avtalet som ska skrivas på. Samtliga mötesdeltagare får se en digital kopia av avtalet framför sig på bordet. Peter markerar text i avtalet under tiden som de går igenom det tillsammans. Och kopiorna uppdateras dynamiskt. Tillsammans gör han och kunden ändringar i avtalet och påskrifter görs genom signatur med fingret. Avtalet skickas direkt till ekonomiavdelningen och samarbetet kan börja. VD:n, ja, hon kan ju glatt publicera nyheten på intranätet. Som snabbt sprids till övriga personal på företaget och genom alla enheter. Som till exempel Alice som är ute och reser i säljet och som nu kan läsa de glada nyheterna på sin surfplatta. Men även Kent som jobbar i fabriken kan se nyheten genom den interaktiva touchskärmen. Det var lite
kring möjligheterna. Nu ska Håkan prata lite mer om de mjuka värdena. Mjuka värden och Next Generation Workplace. Det är ju lätt att snöja in på teknik och det går att göra väldigt fräcka grejer. Men det gäller på något sätt att hitta nycklarna i det hela. Och gärna ser det som de facto att det kanske är ett kulturprojekt snarare än någonting annat. Därför det här kommer ju förändra hela vårt arbetsliv. Och möjligheten är ju bland annat att jag kommer att gilla mitt jobb ännu mer än vad jag gjort tidigare. Ändå, risken finns ju att jag jobbar ihjäl mig om jag redan jobbar mycket. Men det är väl snarare det som forskningen bland annat visar. Och att vi kommer ju de facto behöva jobba mindre i framtiden. Och då kanske vi kan få en bättre kvalitet på vårt liv. Mellan fritid och arbetsliv. Därför att även om man har möjlighet att jobba överallt, oavsett om man är på kontoret, eller på tåget, eller hemma, eller i skogen, eller i stugan, så gäller det att kunna stänga av. Och då gäller det att göra en bra tankeresa där, så att man tar hänsyn till människorna och de mjuka värdena. Vad är det som händer egentligen både på kontoret? Vad händer med oss människor när vi får mer frihet? När vi inte ser varandra hela tiden? Vad händer för mig som chef? När jag inte kan hålla koll, när jag inte har önskoll på varje individ och vad de gör och inte gör. Det kräver ju förtroende och även att man har ett väldigt delegerat ordentligt ansvar. Att vi vrider från att mäta i tid till snarare prestation. Det kanske inte är så jäkla viktigt hur många timmar jag jobbar, det är frågan om vad jag levererar. Och att kunna ha ett bra känsla i kroppen utan att behöva springas efter med tidstjuvar så att säga. Och hur får vi balansen så att säga så att vi som sagt inte jobbar ihjäl oss? Mycket av det här kan man ju tro som ekonom och om man är väldigt ekvilibrist. Att liksom, hur sjutton får vi in det här med lönsamhet? Liksom, kostar det en massa pengar? Är det bara för att det ska köpas nya möbler och ny teknik? Liksom, det är ju branscher som kommer att blomstra. Eller ligger det någonting för oss företag som det gör att det kan bli lite bättre? Jag kommer tillbaka till det lite senare. Så att viktiga områden i det förberedande arbetet. Jag kommer tillbaka till det här lite senare. Men att titta på organisationen, tekniken och människorna och samspelet däremellan. Och ska försöka se vad det kan ge för positiva effekter av det. Kanske även någon mindre. Men en hel del vad det handlar om, oavsett vilket, eller oavsett förändring, det är ju att kommunicera förändringarna och handgripligen vara tydlig, lyssna och göra ett bra förberedande arbete. Annars är det stor risk att man går vilse på vägen. Har du lust att dra några mer exempel, Frida? Absolut. Jag kommer dra några möjligheter kring framtidens arbetsplats och många av de här är möjliga att göra idag eller så är de väldigt nära i tiden. Era projektrum kan förses med skärmar som visar kopior så att man lätt ser projektets status utifrån budget eller andra värden. Samma skärm används för virtuella möten med andra team som inte sitter på samma kontor. Ni kanske vill under kaffepausen kunna prata med andra kollegor på andra sidan av jordklotet eller på andra kontor i landet. Lätt kan man göra det med en webbkamera och en skärm vid fikarummet. Ni kanske till och med är förtjusta i färskbröd till morgonfikat. Ja, se då till då att ni har en bakmaskin som automatiskt bakar färskbröd inför varje företagsfrukost. Råvaror finns alltid på plats eftersom den synkas med närliggande matbutik och beställs automatiskt. Nästa område handlar om att söka och att bli funnen. Ni kanske har sprungit runt på kontoret någon gång och försökt hitta en viss person eller hitta en viss person med en viss kompetens. Och det blir ju allt mer behov av det nu eftersom vi har en aktivitetsbaserad arbetsplats eventuellt i framtiden. Och då ska det naturligtvis vara enkelt att genom vilken enhet som helst kunna göra en sökning på person eller
eller på kompetens. Sen ska man naturligtvis kunna se då om den här personen är tillgänglig för frågor eller om den är upptagen. Ni kanske har trainees eller exjobbare på era kontor som behöver veta om mentorerna är i närheten eller var de är och om de är tillgängliga. Det ska också naturligtvis gå att göra via de enheterna som finns. Vi pratade tidigare också om att bli incheckad automatiskt i en zon eller arbetsplats. Eller om man vill aktivt kunna checka in sig själv i en zon för att underlätta att andra också ska kunna hitta en. Sen det här med att boka rum ska ju också i framtiden bli enklare, lovar vi. Och det kan man göra antingen att man har en device vid varje rum där man lätt kan göra en snabbbokning. Alternativt också att man har en app på telefonen som gör att man vart som helst kan boka ett rum på kontoret. Och sen är det så också att om man inte kommer till det här kontoret när man har bokat det så ska ju naturligtvis rummet bli bokbart av andra efter ungefär 15 minuter eller vilken tid det stämmer. För att underlätta att rummet finns tillgängliga för andra. Om ni är sugna att veta lite mer om just den delen så kommer det finnas möjlighet att kika lite på vårt kontor senare. Och sen det här med gamification, vad kan man säga där? Jo, det är inte bara saker som blir roligare bara för att man har ny teknik. Men mycket kan ju faktiskt stimuleras genom att man utmanar människor och kanske får in lite tävlingsinstinkt. Det kan ju vara sådana saker som att poängsätta tidrapporteringen. Det kan vara väldigt basala saker på att fakturera tid. Eller saker som stimulerar exempelvis hälsan. Att se till att röra på sig. Man har suttit och häckat för länge på ett ställe. Att nu är det dags att röra på sig. Och kanske stå och jobba ett tag. Vi själva på Sigma jobbar väldigt mycket med after work studies. Och det är att vi delar kunskap med varandra. Och det kan ju vara på lokalkontoret eller över hela världen att dels hålla seminarier, det skulle kunna vara det här, att jag får poäng för att jag arrangerar det, ni får poäng för att ni deltar och på det sättet ökar korsbefruktningen av kunskap för varandra. Även att poängsätta exempelvis att ta kontakt med nya kollegor, att umgås med dem man inte brukar umgås med. Eller att sätta sig och jobba med folk som man inte jobbar med, inte bara sitt eget projektteam. Det kan vara oerhört värdefullt i sig. Att få förslag på redan man kommer på morgonen och checkar in att nu har du suttit i den här ändan för mycket. Om du sätter det här borta får du 150 poäng. Liksom kommer ut på helt ny mark. Lite otryggt sådär. Men det är faktiskt väldigt, väldigt givande. Och kanske ha förslagslådan digitalt. Att väldigt proaktivt försöka få in förslag till förbättringar. Inte att man ska ha så långa startsträckor på det, utan man har det momentant direkt, oavsett var det är, när det kommer, att kunna skicka in de här förslagen. Och dessutom kunna visualisera olika bitar på det här så att man ger poäng. Man kan göra månadens medarbetare som får någonting. Man kanske kan tävla mot sig själv eller kollegorna i frågan om kondition och motionsspåret, välbefinnande. Och även det här med att sprida kunskapen så att man belönar olika saker och gör det synligt. Som gör att det förhoppningsvis smittar och blir en positiv upplevelse för alla. Så att lite lust, jävlar och namma och tävlingsinstinkt skadar inte in i arbetslivet. Och att man liksom vaknar till och håller oss på alerten helt enkelt. Och det man kan också säga om det är att man bestämmer ju själv då inom företaget, okay, vad ska de här poängen innebära? Om jag har en viss pott, vad kan det ge mig då istället? Förmåner eller vad det kan vara. Så det är ett bra sätt, effektivt sätt. Nästa område handlar om interaktion med kontoret. Mötesrummen ska anpassa sig för rummets syfte. Möbler ska även kunna anpassa sig för personer som kommer in. När man har bokat möte så kan man ange om man vill ha vissa saker färdiginstallerade som projektorer etc. Och
det här ska man kunna göra då när, samtidigt som man bokar rummet. Man vet att man är 8 personer, man vet att man behöver projektorn eller något annat. Så ska man då kunna ange det och det ska anpassas i den mån det går digitalt. Vi jobbar med sensmeters som man egentligen kan sätta på olika saker. Om man till exempel vill veta vart den här projektorn eller den här Wacom-tableten eller vad det kan vara som ni har i kontoret, vart den befinner sig, om det är någon som har glömt att lägga den på rätt ställe, så har man en sensmeter som gör att man kan lokalisera dem. Vill ni veta mer om sensmeter så har vi även experter inom det området. Man kan jobba med något som heter sound showers, som är ljudduschar på svenska. Och det är kanske så att man har en relaxavdelning där man vill att när man är under en viss radio då ska kunna höra skogsljud. Eller om man kanske har en i lobbyn kanske man vill ha lunchmusik. Så då finns det sån teknik som gör att ljudet bara kan höras på ett visst ställe. Sen om det är så kanske att man ska boka ett rum, man är 7 stycken som ska vara med på mötet, men det finns inget så stort rum. Men man ser ändå att en annan person har bokat ett sådant stort rum och de är bara 4. Då ska man lätt kunna skicka iväg, hej, vill du byta rum med mig? Mm. Och som ni kanske förstår också så miljöaspekterna och inomhusklimat är ju naturligtvis ett bra område där man har många möjligheter till förbättring med den här tekniken. Automatisk reglering av ventilation och värme baseras på hur många personer som finns i rummet då. Eller om man har egna preferenser. Om man tycker om att det är lite kallare och så vidare om man är ensam då. Samma sak gäller med belysning, intelligent belysning. Som kan regleras baserat på vilken aktivitet som kommer att fortgå eller antal rum i rummet, antal personer i rummet, ursäkta mig. Och också där man har egna preferenser. Man kanske får break-påminnelser, en notis som säger att nu har det suttit för länge som hockar man inne på. Och det här med administration, där finns det ju jättemycket man kan jobba med. Automatisk tidrapportering. Din närvaro registreras på kontoret och kan kopplas till en automatisk tidrapport. Är det så att ni har er jobb handlar om olika typer av aktiviteter som ska rapporteras, ja, men då ska det finnas mjukvara för det också. Projektplanering som även ger dig möjlighet att starta och stoppa tiden när du jobbar med en viss aktivitet. Och tänk om du ska resa jobbet och du tar din privata bil, att lätt kunna aktivera hur långt du kör och vart du kör som sedan automatiskt kan skickas till ekonomiavdelningen. Mycket att spara, mycket tid att spara. Mm. Vill du fortsätta? Yes. Vi var inne på grundarbetet, och men vad finns där bakom? Jo, det gäller ju på något sätt att göra en ordentlig kartläggning, liksom hitta själva skelettet till de här framtida sätten att jobba. Vi behöver inte gå i djupet i detaljerna här, men att göra så att säga en karta och en resväg, hur vi med människan i mitten på något sätt. Eller människan med hjälp av den informationshubben som du måste nå allting med. Göra det väldigt enkelt och intuitivt att komma vidare. Någonting som jag hade uppe i början och som inte alltid känns som wow-effekten för alla. Och det är risk att någon har hört det igen, för att det är en mission som bland annat Frida och jag jobbar med. Och som även i framtiden på något sätt kommer att finnas. Det handlar om informationen och informationshubb. Idag kallar vi det för internet, och bara för att ge en liten inblick i vad vi menar med internet och den informationshubben, så finns det en framtid även där, eller en möjliggörare. Jag tänkte det enklaste sättet att göra det här, det är att röra den här. Välkommen till min arbetsplats.
Här är allt jag behöver när jag behöver det. Kollegor från hela världen, fakta och inspiration. Det har blivit enklare och roligare att jobba. Nu mejlar jag min dröm, istället löser vi snabbt och säkert frågor i vårt projektforum. Och information från ledningen läser jag i nyhetsflödet. Sluta också med att gräva i arkiv och leta pärmar efter gamla uppgifter. Nu hittar jag det mesta efter en sökning. Lika enkelt som att googla. Detsamma gäller för statistik, mallar och avtal. Nu finns allt samlat i ett smart system och där sparar jag tid. Och apropå tid, tidrapporteringen, den är mycket roligare. Okej då, inte direkt roligare. Men det går i alla fall snabbare nu. Och det bästa, jag har allt med mig i min mobil. Behöver jag se att vårt internet är företagets hjärta? I love my internet by Sigma. Jag skulle inte låta bli det. En bra sammanfattning. Det krävs ett mänskligare syn på vad vi ska ha våra verktyg till, helt enkelt. Och inte minst att se att det här är inte teknikprojekt. Utan det handlar, som jag var inne på, kultur och mänsklighet. Och kanske är frågan om 10% teknik och 90% kommunikation, förankring och mänskligt bemötande. Och titta på vårt sätt att jobba, vår effektivitet och så vidare. Vi var inne på det tidigare, och det här med lönsamhet. Och det har vi inte gett svaren på. Därför att många kan ju som sagt tro att ja, men det är för kul fluga som har kommit nu. Vi provar ju att sitta och göra det här för 20 år sedan. Nu kommer det igen, och det är väl bara för möbelindustrin ska kränga nya grejer. Visst är det det? Men det som är lite kul, vi själva på Sigma har ju precis genomfört en sån här resa. Eller vi har gjort den på flera olika kontor. Och man har tagit det på ett väldigt bra allvar från början och innan man börjar bara göra grejer. Och vi kan se mätvärden både hos oss och hos andra kollegor och runt om i världen. Positiva effekter. Parallellt med att vi har gjort om exempelvis vårat kontor så har vi, förutom att titta på förändringen, det här med att inhålla en fast arbetsplats exempelvis, tillfredsställa behoven av olika mötesytor, spontana mötesytor, bokningsbara och så vidare. Förutsättningarna för att kunna jobba där man befinner sig, oavsett var man är i världen, att kunna ha möten med varandra, att kunna fika med någon kollega i England eller i Kuala Lumpur, om man skulle bygga där. Så förutom tekniska sidan, möbleringssidan och så vidare, som ni jättegärna efter det här, när dagen är slut, kan haffa någon med Sigma t-shirt eller Merrick t-shirt, kan haffa och få en rundtur på kontoret, se hur vi har det. Men för väldigt mycket av det här har vi redan infört. Och det här vi säger, next generation, det är inte next generation, det är nu redan här. Sen är det bara frågan om hur långt man har kommit på resan. Men vill ni ha bra folkplank och lyssna på kollegor så haffa någon för att ta. Men det vi kan mäta på bland annat är för att parallellt med det så har vi även haft kopplat in en hälsocoach. Och våra team på Maverick, det var lite pilot och ligger ett halvår före resten av Sigma, för nu kör vi ut på alla anställda organisationer. Och det innebär bland annat att vi har en hälsokurs som är där man får dels bra föreläsning, vi får personliga samtal och sätta personliga mål. Och det är upp till var och en hur mycket eller lite man vill anamma detta. Men vi har sett på det år som jag köpt på Maverick hur dels välbefinnandet har ökat bland medarbetarna, mätbart. Vikten i snitt har minskat, nu kanske inte jag står för den mesta, men det har fått människor att börja röra på sig, att göra andra saker, att man tänker på vad man äter exempelvis. Vilket har gjort att våra sjukskrivningar har minskat dramatiskt, utan till en otroligt ringa kostnad, bara den. Samtidigt när vi jobbar då med kontoret i sig och är noggranna då med varför, då har vi som sagt tagit fram en playbook, en spelbok och spelregler, vad det innebär att jobba på den här nya arbetsplatsen. Och även lagt mycket jobb på de människor som kanske inte är bekväma att flytta runt. För alla är inte så förändringsbenägna faktiskt.
Utan man tycker det är jävligt stökigt, ursäkta. Men man tycker det är jobbigt med förändring. Och det måste vi ta hänsyn till också. Men då blir det väldigt bra, och det kan vi bland annat mäta i vår personalenkät, i Great Place to Work. Det är för de siffrorna pekar uppåt. Förtroendet till och med för oss chefer har ökat. Man gillar sin arbetsplats mera. Och de mjuka vännerna pekar åt detta. Det är för att siffror kan det handla om också. Det är för att, eller pengar. Exempelvis utrullning av nya IT-verktyg. Och snabbare då. Vi har minskade kostnader på supportkostnader exempelvis. Vi är snabbare. Får igång nya verktyg att jobba. Förståelsen i organisationen. Och det är bland annat att vi lyssnar där och förklarar på ett väldigt enkelt och tydligt sätt. Så att det ger direkt nytta på sista raden. Och jag tror på det stora hela att vi är bra mycket gladare idag på jobbet. Mm. Vi har en schysst miljö att jobba i, vi har bra verktyg och vi har fått till ett ökat samarbete. Så att det är väl en liten bit på vägen av vår mycket. Ja, det stämmer. Så att kontentan av det hela är att när människor och teknik på miljösynergi, där har ni nyttan och möjligheten att skapa en bättre värld. Så ni kan förvänta er en bättre morgondag. Ni får gärna ställa frågor till oss eller Hafors underlagar. Det finns möjliggörande för den här tekniken och så. Det finns väldigt mycket i vår utställning som ni kan se bland annat i samband med fika. Efter dagen som sagt, haffa gärna kollega, ta en runt ut på vårt kontor och se hur det kan vara i praktiken. Och vi har även kollegor från Kina, så här, några stycken, som ni kan haffa vad det gäller inredning och möbler och vad det nu kan vara. Vi vill gärna dela ut en liten brottning som vi har tagit fram nu efter ni går ut, så ni kan gärna ta med. För det gäller ju att få både inredning och teknik och mänskligheten att hänga ihop och funka på ett bra sätt. Mm, gärna ställa frågor. Jag har varit med från början med fitnesskontor här uppe och hjälpt till att ta fram idéer. Eller också, kom gärna. Nu har vi klara. Ja, tack så mycket för oss.